Kom till Borås Guldsmedja när du söker vackra smycken eller unika presenter. Vi är kända för hög kvalitet till ett bra pris. Exempelvis erbjuder vi förlovningsringar till halva det rekommenderade priset. Vi har även en verkstad där vi både reparerar smycken och utför gravyr. Här har vi också en egen tillverkning, vilket ger dig möjlighet att designa ditt eget smycke så det blir unikt och personligt. Välkommen in till oss på Borås Guldsmedja.